tänkte som liten avrundning på det hela tänkte jag vi kunde ta och titta på en liten logga också. Skulle vara kul att ha en liten logga på den här sidan. Och kan väl förvarna redan nu att jag är ingen Photoshop-människa direkt, men jag ska för er skull göra ett ärligt försök i alla fall på att göra en liten logotyp som vi skulle kunna använda oss av på den här sidan. Ska ju ha en liten logga på den här tänkte jag. 900 pixlar bred sa vi ju att den skulle vara. Om vi tittar tillbaka i våran fil så ska den vara 900 pixlar bred och headern som vi har ska vara 160 pixlar hög. Så vi gör oss en bild som är 900 gånger 160. Transparent bakgrund funkar bra på det där också. Så här har vi då en ny bild som vi kan då förstöra lite grann. Kan väl börja med att någon slags färg på den här. Och fyller den med någon färg och sen så kan vi väl ta och göra något snabbt bara. Vi tar och vad hade vi? Krackelering och såna grejer. Ja, vi tar och krackelerar den där ytan lite grann. Det här är som sagt ett väldigt snabbt arbete av någon som inte kan sånt här. Så vi tar och krackelerar den och sen så måste man nästan lägga på en sån här liten ljuseffekt på den också. Kan väl ha en ljuseffekt som kommer där bortifrån. Något sånt där. Och sen så kan vi väl ha någon text i den här också. Magneto blir fin. Röd Magneto tar vi. Och så skriver vi Christian AB ska det här vara företag för eller hemsida för. Så vi skriver Christian där. Och ska vi ha AB också. Skriver ur bild. Christian AB. Lite stor text där. Jag får ta och minska ner den en aning. Hundra pixlar igen blir bra. Något sånt där. Och så lägger vi på lite filter på den här texten. En vit inner glow och så tar vi väl en liten svart stroke på en pixel för att göra den lite läsbar. Och sen så kan vi ta och kopiera alla de där effekterna till AB också. Så den ser likadan ut och sen så kan vi väl ta och snygga till det i alla fall lite grann. Kapar bort en liten bit av texten så där och så tar vi och suddar det där. Ett lite desperat försök att få bort det här kantiga som det annars gärna blir. Pensel för att sudda bort det som var längst ner där. Det är bra att zooma in för då kan man vara ostadig på handen och photoshoppa samtidigt. Jag tar en lite mindre brush, annars så pajar jag
Det som faktiskt ska sticka nedanför. Så där. Ungefär så där tänkte jag mig, så kan jag väl ta och runda till hörnen lite grann där uppe också. Under Modify så har vi någonting som heter Smooth, som ger en pixelböjning. Låt oss säga att vi vill ha 25 pixlar böjt där uppe, så vi får en liten avrundning på den. Select Inverse för att frigöra den där ytan, och så suddar vi bort det där uppe, fast då tar vi en liten större pensel igen. Där ser det riktigt utsuddat ut. Tittar på andra sidan. Vi tar sudda där också. Så vi suddar bort det där och vi får oss en logotyp. Eller en dålig ursäkt för en logotyp i alla fall. Christian AB heter det i alla fall. Och den kan vi spara tillsammans med vårt lilla projekt. Spara den såklart i temakatalogen. Vi kan väl kalla den för header.png. Sådär, och ska vi då infoga den där headern som vi har här. Och vi har ju en stylesheet-fil här nu som säger att i dagsläget har vi då en ljusblå bakgrundsfärg. Men istället för det där så vill vi ha en bild. Så vi säger background image är URL, och URLen till bilden är header.png. Hittar inte den bilden. Skulle kunna ta och göra det där i HTML-koden istället förresten, eller i POP-koden i alla fall. Så i headen så har vi här har vi våran header. Vi säger där image source är lika med header.png, och sen så vill jag ha att den här headen är klickbar också. href är lika med länken till min hemsida. Och sen så kommer bilden. Och så tittar vi på hur det ser ut nu. Hittar inte min bild. Ska vi se här. Nej, just det. Ja. Header.png finns ju inte i den katalogen, så vi behöver skriva den koden som behövs för att hitta rätt katalog. I dagsläget så letar ju WordPress efter header.png som om den låg i roten på vår hemsida. Men om vi tittar på vår filbläddrare så ser vi att den ligger ju inte alls i roten. Den ligger ju i WP Content Themes Krille-katalogen, den där bilden. Så det får vi fixa till. För att få reda på vilken katalog vi befinner oss i för tillfället, så finns det, precis som jag anar, en POP-funktion som löser det där. POP-funktionen heter som vanligt blogginfo, och det vi är intresserade av här är något som heter template URL. Template URL kommer att ge tillbaka vilken länk det är till den katalogen som templatet befinner sig i. Och headerbilden finns ju i samma katalog. Så
template.url/header.png. Där finns vår bild. Nu då. Så där kom vår bild in i bruket också. Och det här är ju som sagt bara en början. Foton skulle vi kunna snygga till också. Om vi tittar på den här standardmallen som vi använder oss av, som hette Vesper, så fanns det en ganska snygg fotterbild där, så vi tar och lånar den bilden och placerar där. Och sen så kan vi ta i vårt stylesheet och berätta att det är den bilden vi vill använda oss av. Eller så kan vi sätta oss i foton och säga att för foton ska det gälla att vi har den här bakgrundsbilden, och det gör vi vad har vi den? Style.css. För foton ska vi inte ha en bakgrundsbild, utan vi ska ha istället en vanlig bild. Background image. URLen till den här bilden, och då kan vi här skriva den långa URLen som är VP content themes krille footer. Vad är det för filformat? PNG gissar jag på. Hittar inte den bilden. Vi får se om vi har skrivit fel någonstans. Skriver så där. Background URL är footer.png, och sen så kan vi väl säga att texten ska vara centrerad där. Text align center, så får vi en centrerad text i foten, och så tittar vi på det. Ja, där ska vi inte ha ett mellanslag där. Där är ett mellanslag jättedumt, för med ett mellanslag så funkar det inte där. Så vi tittar på sidan nu då. Så där, nu fick vi våran footer-del här, så nu har vi en header och vi har en footer. Och jag är nöjd. Vi började med en tom katalog, och utifrån den här tomma katalogen så har vi då gjort alla filerna vi behöver, de flesta i alla fall. Och vi har hållit på och stilat upp oss och divat upp oss lite grann. Och som vi ser så funkar den här bilden här uppe som länk också. Så, vi kan ta och titta på posterna en efter en, och vi skulle kunna lägga till så att vi kan se kommentarer och så vidare också. Men som sagt, det här var bara en liten början på hur vi kan göra. Och på det här sättet då så kan man då börja med ett blankt papper och på ganska kort tid faktiskt komma till någonting som funkar fullständigt. Och det bästa av allt är ju att trots att vi inte har skrivit så hemskt mycket kod för att få ihop den här sidan, så har vi ju ändå en gigantisk backend bakom oss i form av WordPress. Så trots att vi inte har gjort så mycket, så har vi ändå hela backenden med oss. Och med hjälp av den här backenden så kan vi, som vi har gjort förut, leta upp plugins och pasta in dem. Har vi några roliga plugins förresten vi kan lägga på? Vår Last.fm-widget skulle vi kunna lägga på. Och eftersom vi har ett widget-färdigt tema, så är det bara att drag and droppa de widgetarna vi vill ha till vår sidebar här borta. Och så blir det bra och så blir det fint. Så, på det sättet så kan man komma från start till mål vad det gäller ett tema ganska snabbt. Observera nu att på den här sidan så är det fortfarande mycket mer tid som skulle behövas. Annars skulle det tagit en timme att göra en sajt. Och det gör det ju inte som bekant. Jag tackar för mig i alla fall. Hej då!